Vi vet att du säljer droger på klubben. Bra på droger. Fy fan, du dum ditt jävla svin. Vet du många som har dött på grund av dig? Snackar jag. Tycker det är intressant att ni snuppar skyller korta kameran på mig. Vi uppdelar oss till att det är som dåligt att prata. Eller? Det är fan bara en tidsfråga.